Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom 1.4 i boken Matematik grundvux delkurs 1. Och det handlar om avrundning och överslagsräkning. Om du vill hänga med så tittar du på sidan 27 för att börja med. Och sen vi kan fortsätta därifrån. Ska vi titta på den första delen då av det här avsnittet. Så handlar om avrundning. När vi har en siffra, till exempel 513, då tittar vi på närmevärde. När man ska använda den här? Jo, till exempel man vill bara titta ungefär hur många som var på konsert, till exempel, eller innebandymatch eller fotbollmatch. Så man ska inte säga precis 513. Man kan säga kanske 500. Om man är lite noggrannare så 515 säger man. Men 500 är det närmevärde. Det är den som man avrundar den i 100. Okay? Och avrundning, det är oftast det inte du som bestämmer. Det är oftast berättar vem ska göra det. Och det bästa att du ska tänka är att det finns gränsen. Alla, så här, om det här är 1, 2, 3, 4 och sen 5, 6, 7, 8, 9. Alla dessa, du ska gå upp. Alla dessa, du ska gå ner. Så 1 till 4 som du ser, du ska gå upp eller till 5 upp till 9, det ska gå upp. Jag gör en gång till. Jag säger en gång till. 1 till 4, det ska gå ner. 5 till 9, det ska gå upp. Ska vi titta. Och vi har till exempel den här då. Den här TV:n, 7990. Ser du att det är 9 där? Då är det därför det blev 8000. Okej, okay, så 7990 blev 8000. Här är det 30. 30,8, annars 28,8 egentligen. Och det ser du att den här är ju 8, så det är ju mer än 5 uppåt. Så det är därför det blev det 30. Överslagsräkning däremot är bara att du bestämmer själv. Till exempel, du vill bara veta hur mycket kostar en vara om du ska till ICA eller till Willys och du tänker och kanske räcker inte mina pengar. Ja, det gör jag ofta i alla fall. Kanske mina pengar räcker inte. Så jag gör en överslagsräkning så att ungefär vet jag om mina pengar i handen räcker. Okay? Så det är därför att man gör en överslagsräkning. Men den här, det beror på hur noga man är. Okay? Vi ska titta här. Till exempel, avrundning som jag sa innan. Du ska göra enligt vad instruktionen säger. Så vi ska avrunda den till tiotal. Det betyder att det är 10, 20, 30, 40 och sen uppåt. Det är bara så. Så den här 38 ser du att det är närmare 40. Så det är cirka 40. Så skriver man den här vågiga likamattecken. Det betyder ungefär. 73 ser du i B, det är närmare 70 än 80, så därför att den här är 70. Och det är också som vi har sagt innan, den här är 8, det är ju 5 till 9, det ska gå upp, det blev 40. Den här 73, det är 1 till 4, det ska gå ner, det blev, därför det blev 70. Och den här är i mitten, så det ska vi gå upp ändå, då är det 100. Ska titta nästa. Avrunda till hundratal. Vi ska titta på hundratal nu. Den här hundratal. Den där som är hundratal, trean. Vi ska titta på den nästa. Sådär. Så två, det är ju mellan 1 till 4. Så är det, vi ska gå ner. Det blir 300. Och den här är ju 4. Är ju hundratal. Och vi ska titta på 8. Den som är bredvid. Då är det. Det är ju 8. Det är 5 och uppåt. Då blir vi ska gå upp, så det är ju 500. Och den här är ju 5, det är i mitten, så vi ska gå upp ändå.
Det är 700. Nästa. Beräkna med överslagsräkning så den här 19 är ungefär 20. Addera med 43 är ungefär 40. Så har vi 60. Och den här 715 är ju ungefär 700. Så 288 är ungefär 300. Så har vi 400. Och det här är ju 7. Multiplicera med 42 är ju 40. Så har jag 280. Ungefär menade jag, inte exakt. Det ska vara vågigt där sådär. Och den här är ju 5 dividerat med 6. Det går inte med 6, men det går med 50 och 5. Så det är ungefär 10. Vi fortsätter. Vi räknar ut vad det ungefär kostar sammanlagt att köpa dessa varor. Det beror på hur noga du är. Så har jag ska inte vara så noga nu. Så har jag 400 där och jag har 700 där och jag har 100 där. Så har jag 1000, cirka 1200. Men om man är så noga, till exempel den här är ju 420. Eller 430 menade jag. 430. Och den ena är ju 690. Och den andra är ju 90. Så det är ju ungefär så. Om du vill. Men det ska vara så lätt att räkna. Så det ska inte använda så noga. Överslagsräkning använder man så att du kan räkna utan miniräknare. Så det ska vara så lätt att räkna. Okay? Vi fortsätter. Hur mycket får man betala sammanlagt för kläderna? Så här är 85. Då kan jag säga att den här är 100. Och sen har jag 200. Och sen har jag 100. Så har jag sammanlagt 400. Okay? Så det är jättelätt för att räkna med huvudet. Nästa. Nordamerikas högsta berg, Mount McKinley, är 6193 meter högt. Kilimanjaro, som är Afrikas högsta berg, är 298 meter lägre. Så räkna ut med överslagsräkning ungefär hur hög Kilimanjaro är. Så har vi lägre, betyder att det blir mindre än McKinley. Så har vi 6193, det är 6200. Och den här 298, det är ju 300. Så har vi 00, det här är 12. Så har vi 9 och det här är 5. Det är ju 5900 meter. Ja, avrundning och överslagsräkning använder vi varje dag, men man tänker inte på det egentligen. Så om du har förstått det nu, du ska titta på sidan 27 till 32. Jag har glömt att säga vilka uppgifter är det. Vänta bara. Så har jag. Du ska titta på 103. Uppgifterna 103 till 126. Och lycka till och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.